Vi heter Frispel och vi har den äran att få spela med denna fantastiska orkester, Värmland Operas orkester! Frispel speglar ju det vi håller på med, alltså att vi är fria i vårt spel, kan man säga. Vi trivs att göra det så väldigt fritt, därför Frispel. Vi tre känner varandra från Musikhögskolan där vi blev vänner direkt. Därför att vi allihopa kände att vi ville göra någonting nytt. Spela musik på ett annat sätt än vad man skulle, otraditionellt då. Och så brinner vi för det här medeltidsmusiken. Det är någonting i känslan i de här melodierna som lockar oss. Det här mystiska och det här vemodet som ofta finns i de här gamla medeltidsmelodierna. Den här gången så har Frispel valt att samarbeta med en orkester. Och det är ju det att vi vill förstärka och bygga på våra arrangemang och våra idéer som vi har. Och med hjälp av orkesterns klangfärger kan vi förhöja musiken ännu mer i våra tycke då. Det blir ett möte som verkligen befruktar varandra. Något otroligt. Och man märker att barnen tycker om detta. Det är spännande musik, de blir glada, Ja, någonting de aldrig har hört förut. Vi spelar ju för människor 0-100 år, kan man säga. Det här konceptet är fantastiskt, kan jag säga. Det är ingen som gör det vi gör just nu. Den här levande historielektionen till skolbarnen. Och de här gycklarna, ja, hur såg de ut? Jo, de hade fantastiskt vackra gycklarmössor. Och på här så satt det pinglor. Så när de gick så lät det så här. Det hemligheten är att vi kan kommunicera med musiken. Alltså vi kommunicerar också genom att vi pratar med publiken förstås och presenterar det vi ska spela. Men ofta så handlar det om den här ordlösa kommunikationen som uppstår mellan publiken och musiken. Han vände sig skrämt om och ja, ur buskarna så kliver en stor brun björn. Och så tänkte han, okej, du och jag björnen, om det här är det sista jag gör, ska jag göra det med musik. Och långsamt, långsamt började han spela. Vi märker att det är många barn som, de har inte hört levande musik live, unplugged. Och det här är fantastiskt att kunna presentera medeltidsmusik på ett nytt, spännande sätt. Björnen vart livrädd och sprang iväg. Alltså, vi använder oss av en mängd olika instrument. Vi spelar ju på världens minsta flöjt och vi spelar på en väldigt stor, världens största flöjt också. Vi vill färga musiken med hjälp av våra olika klanger då. Och då blir det att vi använder oss av väldigt många olika typer av blåsinstrument, slagverk. Vi har ju didgeridoo med till exempel, som fungerar väldigt bra som ett borduninstrument. Den är inte så traditionell och det är ett mycket friare spelsätt
kanske än vad man är van vid. Så vi har bara fått positiv respons på att vi gör det här.